Pälsen av Hjalmar Söderberg. Det var en kall vinter det året. Människorna krympte ihop i kölden och blev mindre, utom de som hade pälsverk. Häradshövding Rickard hade en stor päls. Det hörde för övrigt nästan till hans ämbetsåligganden, för han var verkställande direktör i ett alldeles nytt bolag. Hans gamle vän, doktor Henk, hade däremot inte någon päls. Istället hade han en vacker hustru och tre barn. Doktor Henk var mager och blek. Somliga människor blir feta av att gifta sig, andra blir magra. Doktor Henk hade blivit mager. Och så blev det julafton. Jag har haft ett dåligt år i år, sa doktor Henk till sig själv, när han vid tretiden på julaftonen, just i middagsskymningen, var på väg upp till sin gamle vän John Rickard för att låna pengar. Jag har haft ett mycket dåligt år. Min hälsa är vacklande, för att inte säga förstörd. Mina patienter har däremot kryat upp sig, nästan hela sällskapet. Jag ser så sällan till dem nu för tiden. Jag kommer förmodligen snart att dö. Det tror min hustru också. Det har jag sett på henne. Det vore i så fall önskvärt att det inträffade före utgången av januari månad, då den förbannade livförsäkringspremien ska betalas. Då han hade hunnit till denna punkt i sin tankegång befann han sig i hörnet av Regeringsgatan och Hamngatan. Då han skulle passera gatukorset för att sedan fortsätta nedåt Regeringsgatan halkade han på ett glatt slädspår och föll omkull. Och i detsamma kom en drosksläde körande i full fart. Kusken svor och hästen vek instinktmässigt åt sidan. Men doktor Henk fick likväl en knuff i axeln av den ena meden. Och dessutom fattade en skruv eller spik eller något liknande tag i hans överrock och rev en stor lucka i den. Folket samlade sig omkring honom. En poliskonstapel hjälpte honom på benen. En ung flicka borstade av honom snön. En gammal fru gestikulerade kring hans trasiga rock på ett sätt som antydde att hon skulle ha velat laga den på stället om hon kunnat. En prins av det kungliga huset, som händelsevis gick förbi, tog upp hans mössa och satte den på huvudet på honom. Och så var allting bra igen. Utom rocken. Fy fan, så du ser ut, Gustav, sa häradshövding Rickard, då Henk kom upp till honom på hans kontor. Ja, jag har blivit överkörd, sa Henk. Det är just lik dig, sa Rickard och skrattade godmodigt. Men inte kan du gå hem på det där sättet. Du kan gärna låna min päls och skicka en pojke hem till mig efter min överrock. Tack, sa doktor Henk. Och efter att ha lånat de 100 kronor han behövde, tillade han, välkommen till middagen alltså. Rickard var ungkar och brukade tillbringa julaftonen hos Henks. På hemvägen var Henk i ett bättre lynne än han hade varit på länge. Det är för pälsens skull, sa han till sig själv. Om jag hade varit klok skulle jag för länge sedan ha skaffat mig en päls på kredit. Den skulle ha stärkt mitt självförtroende och höjt mig i människornas aktning. Man kan inte betala så små honorar åt en doktor i päls som åt en doktor i vanlig överrock med uppslitna knapphål. Det är tråkigt att jag inte har kommit att tänka på det förut. Nu är det för sent. Han gick ett slag genom Kungsträdgården. Det var redan mörkt. Det hade börjat snöa på nytt. Och de bekanta han mötte kände inte igen honom. Vem vet för övrigt om det är för sent, fortsatte Henk för sig själv. Jag är inte gammal ännu. Jag kan ha misstagit mig i fråga om min hälsa. Jag är fattig som en liten räv i skogen. Men det var också John Rickard för inte länge sedan. Min hustru har varit kall och ovänlig mot mig på senare tider. Hon skulle säkert börja älska mig på nytt om jag kunde förtjäna mera pengar och om jag vore klädd i päls. Det har förefallit mig som om hon tyckte mer om John sen han skaffade sig päls än hon gjorde förut. Hon var visst en smula förtjust i honom som ung flicka också, men han friade aldrig till henne. Han sa tvärtom till henne och till alla människor att han aldrig skulle våga gifta sig på mindre än 10 000 om året. Men jag vågade.
Och Ellen var en fattig flicka och ville gärna bli gift. Jag tror inte att hon var kär i mig på det sättet att jag skulle ha kunnat förföra henne om jag hade velat. Men det ville jag ju inte heller. Hur skulle jag ha kunnat drömma om en sådan kärlek? Det har jag inte gjort sedan jag var 16 år och för första gången såg Faust på operan med Arnoldsson. Men jag är likväl säker på att hon tyckte om mig den första tiden vi var gifta. Man misstar sig inte på sånt. Varför skulle hon inte kunna göra det än en gång? Under den första tiden, efter vårt giftermål, sa hon alltid elakheter åt John, så ofta de träffade varandra. Men så bildade han ett bolag och bjöd oss på teatern ibland och skaffade sig en päls. Och så tröttnade min hustru naturligtvis med tiden på att säga elakheter åt honom. Henk hade ännu några ärenden att uträtta före middagen. Klockan var redan 5:30 då han kom hem fullastad med paket. Han kände sig mycket öm i vänstra skuldran. Eljest var det ingenting som erinrade honom om hans missöde på förmiddagen, utom pälsen. Det ska bli roligt att se vilken min min hustru kommer att göra när hon får se mig klädd i päls, sa doktor Henk till sig själv. Tamburen var alldeles mörk. Lampan var aldrig tänd annat än under mottagningstiden. Nu hör jag henne i salongen, tänkte doktor Henk. Hon går så lätt som en liten fågel. Det är eget att jag ännu blir varm om hjärtat var gång jag hör hennes steg i ett angränsande rum. Doktor Henk fick rätt i sin förmodan att hans hustru skulle ge honom ett älskvärdare mottagande då han var klädd i päls än hon eljest brukade göra. Hon smög sig tätt in till honom i tamburens mörkaste vrå, lindade armarna om hans hals och kysste honom varmt och innerligt. Därefter borrade hon huvudet i hans pälskrag och viskade: Gustav är inte hemma ännu. Jo, svarade doktor Henk med en något svävande röst, medan han med båda händerna smekte hennes hår. Jo, han är hemma.